Lika kan aldrig enas som något. Brandy och herr Morris. Var finns i grytan där det är bort? Brandy och herr Morris. Kaninerna Morris och Brandy en hund. Följer ut planen ganska lång stund. De är fast nu i djungeln och där slår de rot. Brandy och herr Morris. Olika som natt och dag. Men de är ett lag, har de varann, har de allt. Hey! Nos mot nos, det kan vara ris eller ros. Det kan bli fel eller det kan bli rätt. De driver varandra till vattnet. Brandy och herr Morris, Brandy och herr Morris, Brandy och herr Morris. Hos vilka är vänskap bäst av allt? Brandy och herr Morris. Och vilka vill slippa bli uppätna kallt? Brandy och herr Morris. Brandy försöker hålla huvudet högt. Men ibland är kaninen lite för trött. De klarar sig knappt men ger inte tapp. För de är som syskon i vart vis. Brandy och herr Morris. Skvallrande skor. Köpa hela dagen med Brandy. Köpa hela dagen med Brandy. Köpa hela... Du kan väl låtsas att du har shoppat någon gång förut. Se här. Hej! Hej! Okej, hörni, inte coolt att göra nära Morris. Fullt förståeligt, men så ocoolt. Nära Morris? För enkelt. Vi skrattar av dig. Vilken tidsmaskin använder du för att hitta dem där? Mina skor? Vad är det med skorna? De är söta och snygga och... Är det möjligt att självaste Brandy Harrington inte känner till Bugleys? Bugleys? Åh, de... Snälla, jag har haft ett par Bugleys sen stenåldern. Men varför går det då i de där hemskheterna? Bra fråga, jag... För att dö! Hon får sina Bugleys omarbetade, ni vet. Neonsyllelampor och hydraulik och sånt. Ja, varför tror ni jag är här? Butiken ringde och mina superstarrade Bugleys är redo för hämtning. Jag vill se på ett par Bugleys i hundstorlek 8. Helst med neonsyllebelysning och hydraulik. Ledsen damen, helt slut på hundåttan. Men jag fick precis in ett parti av den nyaste Buglin. 75% mer fantastiska än originalet. Prova en Jaguar storlek 2 eller en fladdermus 93. Vad tycker du? Jag tror jag skulle ta den. 50% rabatt på strumpor! Dumma Jaguar storlek 2-or. Oh, inte snygga. Totalt obekväma. Passar inte för några av mina kläder. Och 75% mer fantastiska Maggas Tom originalmodell. Jag ska bara ha dem. 15, 16, 17. Det är någonting under skorna. Klibbesulor. Inspirerat och designat av insekter. Nästan oanvändbart i verkliga livet. Går åt som smör i solsken. Så, vill du ha dem eller inte? Specialpris bara idag. 610 blanka stenar. För ett enda par skor? Jag menar, så rimligt för någonting som genast cementerar ens djungelmode-ikonstatus. Vi ses vid kassan när du är färdig. Om jag inte får skorna så vet många att jag gör och skvallrar om hur ut jag är. Jag blir mer ut än Morris. Skåda! Jag är Sokrates! Jag behöver skorna. Och vad ska jag göra? Ta oss. Va? Vem sa det? Ta oss. Ta oss. Nej, jag kan inte. Det är snatteri. Skohandlaren kommer att ta mig. Ta oss. Eller säkerhetsvakten. Ta oss. Ta oss. Jag gör det. Inte bra. Det här är inte bra. Jag stal skor för att slippa offentlig förnedring och dalande popularitet. Jag är så ruttet, så skamligt. Hej Brandy, snygga skor. Åh, snällt, tack. Det är den nya modellen.
tre strumpor. Mitt rekord. Hej Brandy, kom och se hur cool jag är. Brandy. Jag tänkte betala för dem, jag svär. Snälla, jag klarar inte finkan. Inte de lila jaguar storlek 2 buggies. Inte de lila jaguar storlek 2 buggies. Varför litar jag på den där snygga hunden i platåsandaler? En hund i platåsandaler? Åh, det är så himla. Hej Morris! Kolla mina nya lila jaguar storlek 2 buggies. Lila jaguar storlek 2 buggies. Varför låter det så bekant? För 40 år och lila jaguar storlek 2 buggiesen. Romeo, Romeo, varför är du lila jaguar storlek 2 buggies? Inte de lila jaguar storlek 2 buggies. Snattare! Chakis! Du stal dessa buggies! Va? Det är inte snatteri. Jag hade tänkt att betala dem senare. När? År 2047. Ladda ner 610 blanka stenkrediter. Du vet, senare. Bra. Men kom inte till mig när det slutar som den där superduperläskiga sagan. Äsch, vilken saga. Åh, bara en liten saga som heter Det skvallrande hjärta. Och du sa att jag bara skulle använda skivan på Halloween. Okej, så det var en kille som hatar en annan kille och bestämmer sig för att, du vet, fattar. Okej, så killen, första killen, inte den andra, för den andra är ju fattar. Han tror att han har begått det perfekta brottet. Men så börjar han höra bultandet från offrets hjärta. Bum, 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 bum. Killen blir galen av skuld och erkänner brottet. Vad snackar du om, kanin? Det liknar inte alls det här fallet. Jag går ner till lagunen och visar upp mina nya buggies. Bum, bum. Visst, jag fattar. Bum, bum. Snygga skor. Nu kan du sola med oss, nu när vi inte skäms över att synas med dig. Ja, kanske det. Jag har ju ändå inget speciellt för mig. Bam, bam. Bryr inte om det. Om vad? Bam, bam. Om det. Det är bara Morris som larvar sig. Lyssna inte. Bam, bam. Det där hörde ni väl? Bam, bam. Och det? Bam, bam. Och det? Okej, Morris, alla vet att det är du. Du kan sluta nu. Brandy, om du letar efter Morris så ligger han där. Han låg och sov när vi kom. Ja visst, fru president. Visst har jag ett möte vid 12. Kärleksmöte. Men då? Vem gjorde alla bombom? Det slutar som den där superduperläskiga spökhistorien. Ken, vid kostymuthyrningen var fruktansvärd. Och allt detta för att kunna smyga som katter. Påminn mig om att prata med dem talesätt igen. Okej, först och främst, jag är ledsen. Du hade rätt, jag borde ha sparat ihop 610 blanka stenar. För ett par skor? Precis vad jag sa! Förlåt mig. Såklart jag gör. Nu fixar vi tillbaka dojerna till butiken. Varifrån kommer kartan? Jag har alltid med bilder på mina älsklingar. Okej, vi går in genom flexsystemet. Du firar ner mig, jag släpper skorna, du hissar upp mig. På tre, klar? Morris, är du? Hårboll. Färdig. Håll det stadigt, behåll fokus. Motstå lusten att spinna. Okej, slut på firandet.
Och boy, de där har verkligen klibbiga sulor. Åh! Okej, de har tydligen fäst vid mig och har lite svårt att släppa taget. Shh, mamma är här. De att inte anmäla om jag jobbade av min skuld istället. Det är ju så, att träna för sig själv är viktigare än att impa på andra. Självrespekt, stolthet, att kunna vakna på morgonen och se sig i spegeln. Det är saker jag vet kommer tillbaka när jag jobbat klart här. Mm, intressant. Har de här grönt? Våffeldags. Men tjej Brandy, det är inte så hemskt att hänga med mig. Kom igen Morris, jag skulle aldrig skämmas över att vara med dig. Åh nej, det är Melvin, göm dig. Hej Melvin. Strunt i honom, då går han till slut. Så, snygg idag. Tack. Jag menade mig, det var länge sedan jag såg dig. Ja, så hej. Du Brandy, hjälp mig. Måste du sabba allt i mitt liv? Snälla! Jag har inte sett mindre spelling mellan två individer sen jag... Vi träffades. Tror att han inte är intresserad av mig? Är det ens möjligt? Ursäkta, men hörde jag dig säga att du önskar dig vitare tänder så att den stilige hjorten skulle fångas av ditt oemotståndliga leende? Nej, Gaspar, jag sa ingenting om det. Åh, förlåt mig så mycket. Jag måste ha vax i mina gulliga små öronhålor. Vänta! Tycker du det är något fel på mitt leende? Jag är inte tandläkare, men du vet, ditt leende är fönstret till ditt hjärta. Cool! Du kan ha rätt i det, Gaspar. Jag tror inte jag har kollat mina tänder sedan vi kom hit. De kan ha börjat tappa sin strålande glans. Det här råkar vara din turdag. Gaspars tandbleknings- och våffelhus. Tandblekning och våfflor? När ekonomin ser ut som den gör är det bra att bredda sig. Ah, här är den. Gaspar Legekos tandblekningsgel. Garanterar att göra leendet kritvitt på bara en dag. 4 av 5 ödetandläkare rekommenderar den. Kan vara värt ett försök. Jag menar, vad kan hända? Förlamning, blindhet, kastspyr och en plötslig lust att gå baklänges. Det händer väldigt sällan samtidigt för samma person. Dessutom är det idag 100% helt gratis. Wow, Gaspar, gälla mig. Och dagens våffla, fullkorn. Blir leendet vitare? Brandy, tror du verkligen att ett vitare leende ska få Melvin att gilla dig bättre? Det är antingen tänderna, eller så letar han efter en annan typ. Jag satte på vitare tänder. Om jag hade vitare... Vitare? Mindre bruna tänder, skulle folk gilla mig mer då? Jag skulle. Ah, så dela med dig, syster! Okej, men bara lite. Det behövs till stenhård Melvin-jakt. Åh, ja! Fassa får ett helt nytt smil! Hej Melvin, vad är du då? Gräver. Det gillar jag också. Säkert. Jag är en hund. Vi gräver, ler och ser helt bedårande ut. Vad coolt. Jag undrar, vill du göra något imorgon kväll? Kanske? Det vill både mina tänder och jag. Det här medlet funkar. Melvin och jag pratade faktiskt idag. Ärligt, han var helt förtrollad. Tja, jag trollade lite själv idag. Kan du tänka dig? Och allt tack vare Gaspars gel. Morris, du är ett slut på alltihop. Jag hastar tänder. Så gör du alltid. Jag har en dejt imorgon med Melvin och jag behöver gel. Har du ingen gel? Men så tråkigt. Men Gaspar har någonting ännu bättre. Gaspars tandblekande barkbitar. Nyare och bättre. Med en smak av trämint.
Ha bara på dem en natt och nästa morgon, voilà. Toppen! Det är allt som behövs. Och ge mig 20 stenar. 20 stenar? Det är inte så mycket för att tillbringa en evighet med ursnygge kronhjorten Melvin. Vandra genom skogen. Se solnedgången tillsammans. Okej. Det är alltid ett nöje att göra affärer med er två. Det måste funka. Ser ju enkelt ut. Du först. Nej, du. Okej, samtidigt. Ett, två, tre. Jag är så urbota läcker, baby. Vet du vad, Morris? Vi är för underbara för att vara för oss själva. Hallå, ja, kul att se dig. Åh, tack. Ja, vi är strålande, eller hur? Åh, Morris, jag har aldrig tänkt på att du har ett sån strålande leende. Hörru, jag tror ditt leende är vitare än mitt. Här, kom, låt mig se. Vad konstigt, din övre högra är inte så vit som de andra. Säkert, vad konstigt, för din nedre ser inte så ljus som den övre längre. Den var det. Åh nej, det släpper! Gaspar! Svek du? Följer du efter mig hela dagarna? Ibland får mina tjänare göra det. Du, jag har en dejt med Melvin om 2 timmar och det här bleknar redan. Jag trodde du skulle vara kvar. Tekniskt sett sa jag aldrig det. Du måste göra någonting. Tekniskt sett behöver jag inte det. Tekniskt sett sitter jag av dig svansen och matar dig tekniskt med den. Eftersom vi är såna vänner så ska jag dela med mig av nästa bästa formel. Vi målar dina tänder med en särskild patenterad lösning. Alla apor i Machu Picchu använder den. Skippa snacket, jag har bråttom. Vad är det här då? Åh, det är en högst experimentell spraybar glans. Den har aldrig testats på intelligent liv. Vilket betyder att det är okej för Morris. Spraybar glans, coolt. Redo att skåda mästerverken? Wow, bra jobbat, Kaspar! Det är bara en ytterpyttesak jag vill ha. Låt mig gissa, 20 stenar. Egentligen 30, kostnad för dumpning av giftigt avfall. Oj, oj, kolla klockan, jag måste gå. Tack, Kaspar! Kontanter! Du vill väl inte att jag ska plocka ut tänderna, va? Kom hit, herr Poppelä. Hej, ledsen att jag är sen. Jag var tvungen att fräscha upp mig. Wow, ditt flin. Det gör ont. Så snyggt, så det gör ont. Hej, ugglan. Hoppsan, det är starka grejer. Pappa, hur ska vi kunna jaga om vi inte ser någonting? Lyssna här, man måste jobba för bytet. De kommer inte bara lysa en stark lampa i. Aj, min ögon! Vilken natt, mina damer och herrar. Luften är elektrisk och fylld av stjärnor. Den ena större än den andra. Är du säker på att han går att äta? Vi gör djungeln en tjänst. Om vi bara kan få den där dumma kaninen att visa sina stora vita gaddar. Vänta, jag har en idé. Först... Du pappa, varför flyger fåglarna söderut på vintern? Jag vet inte, grabben. Varför? Därför att det är för långt att gå. Hej mor, nej, min tand! Ta det lugnt, vad händer? Jag tror att det kan ha något med det här att göra. Du är otrolig, måste du alltid förstöra allting? Jag försökte bara vara som min stora, smarta, vackra, förlåtande syster. Kom igen nu, jag vet vad vi kan göra med oss.
Jag har redan försökt det här. Det funkar inte. Först anfaller de med knack-knack skämt. Morris, sen... det finns inga andra möjligheter. Det här är mitt fel. Det var jag som började med tandblekningen. Varför gjorde du det? Du ser ju toppen ut. Faktiskt så tyckte jag det var lite läskigt med allt flinande. Som om du var med i någon tandläkarklubb eller något. Men du låg ju äntligen märke till mig. Det var ju för vi snackade. Vänta, jag tycker jag hör dem. Ah! Sätt fart! Morris! Brandy, jag menar allvar. Jag har en plan. Spring, spring, spring! Jag klarar mig! Morris, var försiktig, snälla. Du grabben, vet du varför apor har stora näsor? Nej, pappa. Varför? För att de har stora fingrar! Morris, riktigt coolt sätt att rädda oss på. Och du offrade dig. Inte många skulle ge upp sina tänder för sina vänner. Och det var inget. Ser det positivt? Jag får inga hål nu. Hemma kanske hon bara är Kim. Men hon är också vår världsräddande hjältinna Kim Possible. Strax på Toon Disney.